Ja, det var en märklig match det här. Ligger under med 3-0 och vänder det matchen. Skönt med 3 poäng naturligtvis. Tråkigt att komma ut och inte vara beredd att spela hockey här tycker jag. Likadant så faller vi tillbaka och blir bekväm i tredje början igen här och står och tittar och tycker att vi är på ställen där vi inte är när vi blir så passiv. Men sett 3 poäng och ja, en 30 minuters ishockey så är jag nöjd. Ja, första femman gjorde 4 mål idag. Ja, kul för dem att vara tillbaka och producera. De har ju varit lite, jag menar Brandon var avstängd, Jens har varit sjuk och de har ju varit lite trassligt sådär. Så att, nej, men det är bra för oss och för deras självförtroende. Det är bra för alla. Ja, Brandon fick ju 3 mål första, men det var ju Andersén som gjorde det. Ja, verkligen. Det var ett snyggt mål, ett lagskott i klubbkrysset. Så. Nej, men det får de väl lösa på något vis. Grabbarna får väl höra med dem. Men annars ska vi vara nöjda med 3 poäng idag. Jag får gratulera till vinsten. Tack.